it's your favorite dirty girl and your dirty boy. Yeah, I'm dirty. Vad är det? Vi tänkte alltså köra en speed cleaning. Är du redo då? Ja. Jag tänkte såhär, Kwasi, du börjar. Du börjar med låten. Ja. Nu är vår hackspett här. Eller alltså, det är inte vår. Förra städvideon som jag gjorde var det flera stycken som skrev att jag borde ta av mig min förlovningsring när jag städar. Det går inte. Den har vuxit fast. Häromdagen så satt jag och kollade på Clean Talk på TikTok och såg en tjej som rengjorde i diskmaskinen. Och hon sa att det brukar fastna skräp här typ under, alltså under den här dörrkanten. Åh, Anders! Nej, vänta, får se. Kolla här. Alltså, vad har hänt här? Ser du på väggen? Jag ser det, älskar det. Och fullt, det är matrester här. Mm. Det är nog fettet där, va? Det måste vara torkat fett från maten. Och jag tror jag har det perfekta redskapet för att rengöra där inne i diskmaskinen. Det ser ut som en jättestor typ elektrisk tandborste. Man kan också byta huvud på det här. Man får med massor av olika. Den här är från The Pink Stuff. Den har ett litet kit där man också får med den här älskade mirakelpassan. Den här videon gör jag i reklamsamarbete med The Pink Stuff. Och det här tycker jag är så himla coolt för att, alltså, jag har ju pratat om alltså Pink Stuff mirakelpasta hur många gånger som helst på den här YouTube-kanalen. Jag är helt övertygad om att ni alla känner igen den här. Den är ju verkligen viral i sociala medier med all rätt. Men de har ju ännu fler produkter, Pink Stuff. Och just nu så kan du köpa 3 produkter men bara betala för 2 inne hos Clas Ohlson. Där jag har fått äran att ha en hel hylla, alltså en egen hylla. Ja, det är supercoolt. Med alla Pink Stuff-produkter så kan du stå där och kika på hela sortimentet. Mina favoriter, ifall jag måste välja 3, alltså det är både Pink Stuff och Vambors.
Det här är en produkt som jag kommer att prata om lite senare. Det här är ett måste för alla husdjursägare. Men mina favoriter från Pink Stuff tror jag är fönsterputsen, mirakelpastan givetvis, men också den här. Det här är liksom mirakelspray som man kan använda på typ alla hårda ytor. Jag älskar den där, jag använder den hela tiden. Alltså jag tänker att vi flyttade in här 2017. 2017? Vänta, 18, 19, 20, 21, 22. 6 år har vi bott här, vi har aldrig rengjort vår diskmaskin. Ja, det är faktiskt äckligt när vi faktiskt nu säger det. Då förstår jag varför det sitter ganska hårt det här. Det här kallar jag förspel. Kommer du ihåg när jag frågade dig vad det är för skillnad mellan en smutsig gris och en ren? Vad är det för skillnad på en smutsig gris och en ren? Renarna horn. Ta den här en gång till. Vad är det för skillnad på en smutsig gris och en ren? Nej, vänta fortfarande. Ja, att renarna horn. En smutsig gris och en ren. Renarna horn. Oh, vad rent och fint det blev, Anders. Wow, snyggt! Vet ni, jag har hittat en hundträningshall som är nyöppnad som ligger ute i Kungens kurva. Och den har jag bokat nu för mig, Rasmus, Ronja, Chanel och Anders. Så vi tar en liten paus i städningen för att åka dit och träna lite. Jag tror att de har byggt upp en liten hinderbana som vi ska visa runt i. Men under tiden som vi är borta så tänkte jag att jag ska starta diskmaskinen som vi nu har gjort så fin. Alltså ser ni, all kalkbeläggning är borta, den är helt ren. Men vi tänkte köra den liksom tom en gång. Och jag läste på Ekotippets blogg att man kan lägga i citron så här, för då kommer den bli, ja, dofta gott och typ bli ännu mer ren. Så vi sätter igång den här. Så, och så drar vi till hundträningshallen. Det är faktiskt alltså lite så. Oj! Oj, ja, det är jättegott. Wow! Oj, vad ren den var. Det är dagen efter nu för att vi blev helt slitet igår när vi var iväg med hundarna, så vi orkade aldrig städa klart. Men det har jag tänkt att jag ska göra nu istället, och jag är själv idag för att Anders är på jobbet. Men det är egentligen lika bra, för att jag är mycket mer effektiv när Anders inte distraherar mig. Så jag tror att det kommer gå snabbare nu när jag är själv. Innan jag sätter igång och städar måste jag... Nej men oj, vilket konstigt ljud du gör. Jag måste ställa fram den här brickan, för det gör jag varje dag till Kiwi. Det är en bricka som jag har såna här små pappersbitar på, och så gömmer jag majs här i. Och så får han leta efter då. Nej, inte Chanel, kom. Chanel, kom. Nu vill Kiwi. Ser ni, han är så nyfiken. Åh, vi har det så jobbigt här hemma med våra hundars hår. För alla fäller, så alltså mer än vad jag någonsin har varit med om. Det är något extremt i år. Typ funderar jag på ifall de kommer bli nakenhundar eller vad som sker. Och alltså det här håret spelar liksom ingen roll. Jag borstar dem ju varje dag. Jag rollar mina kläder, jag dammsuger varje dag. Minst en gång om dagen dammsuger jag. Tortyren, det är det här med håret som sitter i ansiktet. Alltså det fastnar ju i dagkrämen, det fastnar i ögonfransarna, och man ser det inte i spegeln, så man kan inte få bort det, men man känner det hela tiden. Alltså det är så jävla tortyr. Ibland tycker jag att det kan vara så mysigt att städa. Alltså inte terapeutiskt kanske att ta i, men nästan lite så här. Jag menar mindfulness, eller? Kolla här nu till exempel.
Man putsar här och det bara blir helt blänkande. Man får ju omedelbar satisfaction. Jag tror att det är det. Det måste ju vara någon typ av dopaminkick. Är det det? Jag mår bra i alla fall när jag ser att det blir så här fint. Kolla vad allt bara blänker. Oj, oj, oj. Det här är jättesatisfying att se. Nu har jag tänkt, det här kommer ju inte se någon skillnad, men jag tänkte att jag ska torka av alla skåpsluckor. Om jag visar er på nära håll så ser ni att det blir ju smutsigt och fläckar så här när man har vita köksluckor och så. I natt så sov jag på soffan för att Chanel kunde bara inte sluta störa Ronja. Chanel är inne i en period när hon bara följer efter vart hon än går ska hon vara efter. Och hela tiden ligger jättenära och hon ska pussas och hon vill busa och hon vill, alltså hon sitter, ligger framför Ronja så här. Alltså, och Ronja bara, nej men alltså jag orkar inte. Vid typ 11:30 i natt så kände jag bara så här, nej men alltså Chanel stör oss alla. Ingen kan sova för att Chanel vill busa med Ronja. Hon lyssnar inte på någon av vad säger. Så, i alla fall. Jag tog ut Chanel och mig hit och sov på soffan. För att alltså, vår soffa är så jävla skön att sova i. Den är skönare att sova i än vad vår säng är. Så att jag älskar att sova här ute. Men i alla fall. Så vaknar jag mitt i natten och tycker att jag hör tassar på golvet. Jag tycker verkligen jag hör ett som kommer här från köket. Men jag ser ju att det är ju stängt in till sovrummet och jag vet att Rasmus och Ronja är där inne. Jag ser att det är stängt in till hobbyrummet, så jag vet att där inne är Degen, Hamsten och Kiwi. Och kotten, igelkotten är ju inne i, han bor ju i karantän, alltså i min walk-in closet, för att han har ju eventuellt skabb. Och då har veterinären sagt att han ska ha i karantän tills vi har fått tillbaka testresultaten. Han ska inte umgås med de andra djuren. Ja, hur som helst så jag fattar liksom inte bara, vad är det som låter? Och då börjar jag fundera på, eller vänta, brinner det? Alltså är det att det knäpper typ från ventilation? Så ser jag, kanske brinner på våningen under eller över. För jag ser också att det börjar blinka in i ljus. Och då blir jag ju rädd. Och då vaknar Chanel också och börjar morra. Och då tänker jag, shit, fan, det är någonting. Så jag släpper ner Chanel i alla fall på golvet. Och hon springer hit i köket. Och väl här i köket så bara, så hon ryggar tillbaka och skäller. Jag bara, men gud, vad är det? Så springer jag hit. Då sitter kotten här. Och han springer runt där i lägenheten på natten. För tydligen så måste jag ha glömt att stänga dörren där in till garderoben. Men han var bara så söt som satt här i mörkret. Jättepigg och glad. Hej, hej! Här sitter jag. Nej, usch. Ser ni vad smutsig den här är? Blädarna. Vi lägger dem här i tvättmaskinen. Sen känner jag mig nöjd här i köket. Och just det, kolla vad jag köpte. Jag ska börja brodera. Alltså den är jättesöt, det är en sån här bordslöpare. Jag har aldrig, jag tror att det är korsdygn, men jag vet inte, jag har aldrig gjort något sånt här i mitt liv, vad jag kan minnas, kanske på syslöjden när jag var barn, jag vet inte. Hur som helst så tänker jag att vi fortsätter nu till den här delen utav detta rum. Här sov ju jag i natt och vet ni, för någon vecka sedan så kissade Chanel här i soffan och då tog vi av överdraget. Alltså sofföverdraget och så har vi skickat det på kemtvätt. Och sen dess så har vi haft det här lakanet. Så det var inte bara för att jag sov här i natt som vi har lakan. Men det här sofföverdraget har vi fått tillbaka nu i alla fall. Så det ska vi sätta på har jag tänkt. Men först kanske vi behöver dammsuga i soffan. För att det var ett tag sedan. Överdraget. Först tvättade Anders det här i vår tvättmaskin som man inte får göra och jag såg att det blev helt så här fläckigt och jag såg hur det krympte. Men jag ser att det fortfarande är typ flammigt, fan också. Jävla Anders. Ser ni vad jag menar med att det har blivit flammigt? Det här är inte, det är inte skrynkligt utan det är helt plant. Men det har blivit så här och fläck. Och som ni ser, den har ju krympt också. Så den fick ju inte plats, den är helt bullig. Nej. Och jag hoppas man kan köpa nytt
sånt här överdrag. Det här blev inget bra. Alltså en grej jag undrar. Ska man rengöra hundleksaker? Vissa av dem här är ju jättegamla. Alltså säkert 3 år gamla. Och har aldrig blivit rengjorda. Och så är det massa saliv som har byggts upp. Man kanske borde tvätta dem. Vårt vardagsrumsbord ser hemskt ut. Här är en fläck från... Jag testade en sån här försvarsspray. Och sen så ställde jag ner den här. Men den fortsatte att sippra ut. Så att det har blivit ett rött märke där. Oj, som sitter fast i träet. Och så är det typ vattenfläckar här och här. Och det här bordet, tidigare när jag har fått såna här märken så har jag faktiskt... sandpapprat lite grann, för att vissa grejer det går, alltså det sitter ju ner i träet. Jag tänkte att jag ska testa med pink stuff. Jag tror inte att det kommer funka, utan här tror jag att jag måste ta sandpapper. Och sen så har jag faktiskt tidigare när jag har gjort det här, så har jag typ oljat in bordet sen med bara vanligt kokosolja, och det har blivit så jävla fint, så det vill jag verkligen rekommendera. Men gud, vänta. Oj, jag tror det funkar! Jaha, jag kanske inte behöver hålla på och sandpappra bordet varje gång som det blir. Och här har jag också några fläckar. De här fläckarna, de här, titta på de här. De här är återkommande i hela min lägenhet. Jag kommer visa er. Jag har bland annat, alltså det här är jättehämst. De här fläckarna har jag också på insidan utav mina naglar. Jag ska snart visa er var de kommer ifrån. Undrar om de går bort med sån här. Jävlar vad bra det blev. Oj, men gud, jag var inte beredd på att det skulle funka så här bra. Jävlar. Så där, nu har jag torkat av med en fuktig trasa bara. Och som sagt, alltså jag har tidigare, alltså jag läste någonstans på nätet att man kunde göra så här, bara tagit vanlig kokosolja och så bara olja in så här. Så får det typ stå och torka in i träet i, men kanske ett dygn eller två, så länge som man orkar vänta med att använda bordet. Det blir jätteglansigt och liksom får se helt nytt ut igen. Det får tillbaka livet från att ha sett ganska torrt och trist ut. Wow! Jag vet inte om det framgår på kameran hur mycket hundhår det är på den här madrassen. Det är ju deras lilla säng, så det är klart att det är massa hundhår. Men det är också ganska mycket fläckar så här, för ni vet, de ligger på den här och äter ben och äter äckliga små godisar och såna där grejer. Men framförallt så är det så mycket hår som fastnar, och jag har försökt dammsuga den här, jag har försökt rolla den, men det släpper liksom inte, de sitter så jäkla hårt. Hårstråna. Och jag har nu letat efter någon slags dragkedja för att se ifall man kan ta ut innehållet för att bara tvätta överdraget. Jag hittar ingen dragkedja, jag hittar inget tvättråd heller. Alltså ni ser, det är så mycket hår överallt. Men jag har tänkt att jag ska testa och slänga in den här i tvättmaskinen med Vamors. Oh my god, jag vet inte ifall den här kommer få plats i min tvättmaskin. Ja, vi får se om det här fungerar nu. Men Vamors är alltså en så cool produkt som jag rekommenderar alla husdjursägare. För det den här gör är att det är en nyhet i Sverige för övrigt som finns på Clas Ohlson. Och som ingår i det här ta 3 betala för 2 erbjudandet som nu är under vecka 10 och 11. Den här avlägsnar husdjurshår från husdjursängar, dynor och tvättmaskiner står det på baksidan. Så den är framförallt gjord för att du ska rengöra hundens eller kattens eller hästens dynor, säng. Alltså hästen kanske inte har någon säng, men ni förstår vad jag menar. Alltså det är inte gjort för att du riktigt ska tvätta dina egna kläder, utan för att rengöra ifall du har hår som sitter fast i tvättmaskinen eller ja, från deras små filtar och pläder och sånt där. Och så är det sån här liten pulverpåse som man bara har i så här. Och sen så kör man igång på, jag har märkt att ju längre
program man kör och ju varmare desto bättre. Alltså det, det smälter typ bort håret, det är helt sjukt. Så att jag tror jag kör den här på 60 i kanske 2 timmar då. Den här hunden följer mig vart jag än går. Hon är aldrig mer än 1 meter från mig. Nu har jag tänkt att jag ska fortsätta med min hallmöbel och rengöra lite här i. Vi har ju vita väggar i hela lägenheten och överallt så blir det såna här märken. Ni vet, man råkar gå in med någon möbel i väggen eller ställa någonting emot och sånt där. För det ändamålet funkar Pinkstuff jättebra. Alltså när man vill ta bort såna här fläckar från väggarna. Alltså det här är värsta träningspassen för mig. Men nu är jag klar här i hallen. Jag ska skura golvet i hela lägenheten också. Och jag borde torka av listerna lite snabbt. Så det ska jag också göra. Men jag tänker ge mig på det här projektet. Jag skäms för att visa er det här. Men ni ser ju här. Det är smuts på spegeln från att vi har stått här och borstat tänderna. Man ser ju knappt in i duschen för att det är så mycket, alltså det är ju schamporester, säkert gammal kalkavlagringar. Och här det är inte glansigt utan det är ganska smutsigt. Kaklet, nej det är inte fräscht. Kolla, här återkommer de här jäkla fläckarna, ni vet sådana som jag har på vardagsrumsbordet. Här är samma fläckar och nu ska ni få se, den här lådan skäms jag jättemycket för.
Det är den här. Min lilla mössa som jag sover med på natten. Jag har två stycken sådana. De här färgar av sig. Alltså ni ser här på den här kartongen också. Ni ska se min säng också. Mina vita örngott. De blir helt färgade. Jag fattar inte varför. Så jag ska se ifall det här går att få bort. Det gick ju att få bort från bordet i vardagsrummet. Så kanske att det går att få bort från hårborsten också. Jag kanske ska börja med att plocka bort så att jag får plats lite mer. Ja. Inte jag ifall så många känner till, men Pinkstaff har ju en sån här toalettrengöring också, som självklart är rosa. Alltså det blir jättefint i toan när man lägger i den här. Alltså det är en jättefin färg. Och något som jag brukar göra är att jag brukar hälla lite sån här toalettrengöring i den här toaborstens hållare, för att då varje gång man använder den så får man liksom lite toarengöring. Och det kan ju vara bra. Okej, då kör vi duschen igen. Tänker att Chanel ska opereras imorgon. Alltså det är då hon opererar sina bakben, eller ena bakbenet är det ju. Kirurgen är en av de bästa i Sverige på just så här ortopediska, jag tror han är ortoped till och med. Så jag känner mig, efter att ha träffat honom så känner jag, liksom, det känns tryggt att hon ska opereras hos honom. Det känns jättelyxigt faktiskt. Så jag är inte orolig på så sätt, utan det känns bara jobbigt. Ni vet, att se sitt djur ha ont, för jag antar att hon kommer ha ont. Jag antar att hon kommer få smärtstillande som jag ska ge henne efteråt. Men hon kommer ju vara så där trött och inte förstå varför jag inte låter henne leka som hon brukar. Och varför hon inte får springa och hoppa och busa i 6 veckor. Oh my god, och sen ska hon in på operation igen. Nej. Ja, ska vi kolla hur det blir med den här fetten. Oj, jag ser redan vilken skillnad, kolla. Minns ni hur mycket hår det var som satt här på kanten förut? Jag fattar inte riktigt hur den där varmors funkar. Det är som att den bara... Alltså den smälter liksom bort håret. Åh, hej! Jag är inte helt klar. För jag behöver rengöra i de här lådorna. Jag skurar hela lägenheten. Behöver rengöra på väggarna här. Och den här är inte rengjord ännu, så det är en del kvar. Men jag måste dra, för att idag så ska jag och Ronja börja på kurs. Så jag måste åka till Anders kontor där hon är och hämta henne, så ska vi åka. Vi ska börja på vardagslydnad idag, bara för att det är kul. Jag vet inte ifall, alltså vi ska börja på vardagslydnad 1. Det finns vardagslydnad 1, 2, 3, 4. Och jag vet inte ifall 1 är för lätt för Ronja, men jag tänker att oavsett så kommer hon tycka att det är jätteroligt. Så att jag måste faktiskt iväg nu. Jag har inte tid att fortsätta. Men den här videon, alltså jag är jätteglad över det här samarbetet med The Pinkstaff och Claes Olsson. Det känns verkligen som att passa handen i handsken, och det var kul att göra den här videon. Så tack snälla Claes Olsson och The Pinkstaff. Tack snälla dig för att du kollade på den här videon. Vi ses i nästa. Berätta gärna vad ni skulle vilja se. Om ni vill se mer städning, vill ni se en vlogg, eller vill ni se någonting helt annat. Sköt om er, så ses vi snart igen. Mua!